Nu är jag jävligt sugen på barbecue. Mm. Vad tänker du på? Jag vill att vi börjar med pulled pork. Fläskkarré, det är min favorit när vi gör pulled pork i alla fall. Vi har fett kött, vi har ganska billigt kött och det är smakrikt. Vi hackar lök, vi har vitlök, barbecuesås, lite vinäger, salt och peppar såklart. Nu trycker vi det i folien. Ja, ner i klotgrillen, jobba länge. Vad ska du lägga den? Det här är spännande. Jag kör alltid indirekt eld, för den kräver sin tid. Helt rätt. Där det är som kallast ska vi lägga den, för det här behöver vi jobba länge med. Här blir det lagom för det vi ska göra. Lite luft kommer in. Temperaturen superviktig. Och det är alltså enda gången det är gott med well done. Ja, det är nog enda gången faktiskt. Men det här är inte well done, Magnus. Det finns en stekrad till och det här kommer bli beyond well. Vi tar det till nästa nivå. Jag tycker vi ska göra tillbehören till våran pulled pork sandwich. Jag vill ha romansallad, västerbottenost, vi gör en trevlig dressing på det. Vi har rödlök, vi gör en salsa tillsammans med lime. 6 timmar senare, nu är det klart, det här är spännande. Ska du ha en trumvirvel? Ja, vi får väl se. Den bara ramlar sönder här. Oj, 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 oj. Dags för lunchrast. Ja. Tack. Snabbt tips då för att få det här lyckade resultatet. Ha inte bråttom. Det här får ta sin tid, men det blir ett fantastiskt resultat. Värt att vänta på.